Vad är daglig verksamhet för något? Och vad jobbar just jag med på min dagliga verksamhet? Den frågan har jag fått flera gånger på sistone. Så i dagens video tänkte jag försöka besvara den frågan. Men då kan jag inte befinna mig här hemma utan jag måste ta mig iväg till min dagliga verksamhet. Följ med vet jag. Nu får vi väl göra en sån här häftig övergång så kan vi förflytta oss. Hoppas det fungerar. Nu har vi transformerat oss hela vägen till min dagliga verksamhet. Och här tänkte jag berätta lite mer om vad jag jobbar med och berätta vad en daglig verksamhet är för mig. En daglig verksamhet är en daglig sysselsättning som ligger under LSS. Så tillhör man LSS-lagen, som jag gör då, som har någon form av funktionsvariation, så kan man få rätt till daglig verksamhet. Och daglig verksamhet skulle jag beskriva det i en anpassad arbetsplats för personer som inte, nu säger jag inom situationstecken, som jag själv skulle klara av ett vanligt arbete. Min energi tar ju väldigt snabbt slut på grund av mina NPF-diagnoser, vilket gör att jag inte skulle klara av ett arbete på 8 timmar. Och den press och stress som faktiskt finns på ett normalt arbete eller om man är fast anställd. Och här på min dagliga verksamhet så kan jag jobba lite kortare tid och få lite mer stöd och stöttning i det jag behöver hjälp med. Och det är det som är så bra med en daglig verksamhet, att man kan få stöd och stöttning utefter de behov man har och de svårigheter man möter i vardagen. Så att det ska vara anpassat utefter individ. Och varje kommun har olika dagliga verksamhet. Så exakt vad som finns i din kommun och vad man kan jobba med på din dagliga verksamhet eller dagliga verksamheterna som finns där får ni prata med er kommun. Men jag tänkte berätta lite nu vad jag jobbar med på min dagliga verksamhet. Det mesta jag gör, nu ska jag ta fram, det är att jobba med bilder som jag har ritat en bild. Ofta är ute och fotograferar eller som ni vet filmar och har den här YouTube-kanalen som jag också jobbar med. Vilket är jätteroligt. Och bilden jag visade nu kom till användning. För på min dagliga verksamhet så publicerar de en tidning tillsammans. Alla deltagare tillsammans med personalen här sätter ihop en tidning som kommer ut 3-4 gånger om året. Och i den här tidningen då så finns det texter och bilder som deltagarna här har gjort. Och till det här numret då så gjorde jag omslaget. Och det är riktigt roligt att få jobba med en sån här tidning och jobba med något tillsammans med andra. För det är ju också en stor del till varför just daglig verksamhet är viktig. Att man får komma hemifrån och träffa andra personer. Men vi jobbar också med en till tidskrift eller en del av en redaktion till tidskriften Imago. Och Imago är en tidskrift som handlar om vikten av kultur för personer med funktionsvariation. Och vad det finns för olika evenemang man kan delta med när man har funktionsvariation. Så den här tidningen tycker jag är jätteviktig och kan rekommendera att ni själv tar del av. För den här tidningen går att få ta del av i hela landet och man kan starta prenumeration på den också. Så det är ett stort tips att ta del av den här tidningen. Och det är inte bara vi på min dagliga verksamhet som gör den här tidningen utan det är redaktionen Imago som driver den här. Tillsammans med massa olika dagliga verksamheter som min då, som hjälper till att skriva texter och göra bilder. Så på en daglig verksamhet kan man få jobba med ganska mycket blandade saker. Och vill ni få reda på mer om vad det finns för olika typer av dagliga verksamheter kan jag rekommendera att ni tittar på min film som handlar om dagliga verksamheter som heter Vad är en daglig verksamhet? För där besöker jag alla olika dagliga verksamheter som finns i min kommun. Men vad jobbar ni med för någonting? Jobbar ni själv på en daglig verksamhet? Kan ni väl kommentera det här nedanför? För det vore jätteroligt att få ta del av vad det finns för olika dagliga verksamheter i Sverige. Men nu tänkte jag avsluta den här videon för att inte bli så långrandig. Men jag kort summera vad en daglig verksamhet är. Det är en daglig sysselsättning och ett anpassat arbete inom LSS. Och med det tänkte jag visa upp igen i Imago-tidningen för jag tycker den är så fin. Och avsluta den här videon. Tack för att ni har tittat.
på återseende. Och vill ni att jag gör fler såna här videos där jag berättar och svarar på frågor som det här var daglig verksamhet i, får ni också gärna kommentera det här nedanför. Och glöm inte prenumerera här på Funktionssvaras YouTube-kanal. Det betyder jättemycket för mig och gilla den här videon. Ta hand om er nu så syns vi. Hej då!